Hej är jag är romancoach. I dag ska vi prata om information och framförallt ska vi prata om hur man döljer information som författare. Men innan vi kör igång med informationen, lite basal information. Ta och prenumerera här så missar du inga avsnitt i fortsättningen heller. Nu kör vi! Vi har en allvetande berättare, det vill säga en berättare som har slukat protagonisten och slukat hela berättelsen. Då är det väldigt lätt att föra ut information. Då kan vi bara säga att det här är ett radhus och det är mars. Klockan är ett på eftermiddagen. Varför är draperierna fördragna? Jo, för att människorna som bor här inne har någonting att dölja. Lätt som en plätt. Men tänk om vi inte vill göra det på det här viset då? Tänk om vi vill dölja skarvarna lite? Tänk om vi inte vill att berättaren ska synas så himla mycket? Tekniken då, som författare, är att göra många saker samtidigt. Och det är någonting som vi författare gör överhuvudtaget hela tiden. Eftersom vi gör allt. Vi skriver dialogen, vi sätter ljuset, vi komponerar miljön, allting gör vi och vi håller igång alla de här sakerna samtidigt. Men när det gäller information så är det ännu viktigare än någonsin. Som jag sa, man skulle ju kunna göra det väldigt lätt för sig att, att lägga in informationen bara på ett bräde. Till exempel, hon bor hos sin syster i Växjö. Hon vill inget annat än därifrån. Klockan är två på eftermiddagen och det är vinter. Men om vi jobbar så att vi försöker dölja berättaren, så kan vi ta och portionera ut de här sakerna. Och då kan vi dölja det till exempel genom ett temperament eller en känsla. Ett temperament eller en känsla hos protagonisten gör att vi glömmer bort den information vi läsare som vi blir matade med. Till exempel, helvete. Klockan är två på eftermiddagen. Tåget har gått. Går det överhuvudtaget några tåg ifrån Växjö? Syran skulle bli galen på mig jag drog härifrån men jag kan inte vara kvar i den här hålan. Ja, någonting sånt. Där har vi ett temperament, en känsla som på något vis eh, tar överhanden. Vi glömmer bort att vi får den här informationen. Man kan också göra så här att man döljer det genom en dramatisk händelse. Hur kan det gå till i den här situationen? Kanske så här. Klonk! Vad var det för ljud? Hon stängde av motorn drog ut bilnyckeln och gick ut och tittade. Hon hade kört in i en lyktstolpe. Helvete, det var Surrans bil! Hur skulle hon göra nu? Nu skulle hon aldrig komma härifrån. Nu skulle hon bli tvungen att stanna i Växjö till dödagar och betala av den här jäkla bilen. Nu fick vi inte in det här med att klockan var två på eftermiddagen men skulle vi också säkert kunna få in med en enkel manöver. Till exempel, hon sätter sig i bilen. Hur ska hon lösa det här? Sekunderna bara ramlar iväg. Klockan är två på eftermiddagen och Syra slutar jobbet halv tre. Som ni ser. Den här dramatiska händelsen att hon har krockat med bilen i en lyktstolpe kommer överskugga så mycket och spela en sån psykologisk roll att vi kommer glömma den här informationen som vi blir matade med. Nu är det dags att göra en övning. Den här övningen är lite mastigare. Därför blir det bara den här övningen i det här klippet. Och jag kommer läsa upp förutsättningar för dig. Din uppgift, det blir att fortsätta på den här dialogen som jag har påbörjat mellan patienten och tandläkaren. Och jag kommer ge dig några förutsättningar som jag skulle vilja att du pytsar in, försöker smyga in i dialogen och använd dig av antingen dramatik eller temperament slash känsla för att dölja den här informationen. Tandläkaren säger ”Välkommen!” Patienten säger ”Vad kul att vara här!” Fortsätt på dialogen mellan tandläkaren och patienten och försök smyga in informationen om att patienten går i samma skola som tandläkarens son, att klockan är 10.30, det är måndag, det är sommar och försök få med att tandläkaren har huvudvärk. Då har vi jobbat lite med information. Och information är ju nödvändigt. Vi behöver ju veta saker som läsare. Vi behöver ju veta varför, vi behöver veta var, vi behöver veta när. Många sådana saker. Därför är det viktigt att det kommer med i texten. Och vill vi dölja berättaren så behöver vi försöka hitta ett sätt där vi gömmer de här sakerna. Det ska bli intressant att höra om du har några andra metoder för att dölja den information du putsar in i berättelsen. Skicka gärna ett mejl eller skriv i kommentarsfältet här nere. Du får garanterat svar ifrån mig. Och kanske lär jag mig någonting av dig. Kör hårt med romanerna.